en man som skadades i samband med skottlossning på Rosengård i Malmö nu ikväll ska ha avlidit av sina skador. Vi fick ju in uppgifter här lite tidigare i sändningen om att den här personen då ska ha blivit skjuten och förd med ambulans till sjukhus, men hans liv ska då alltså inte ha gått att rädda. Och det ska handla då om en tonåring enligt uppgifter till Expressen. Polisen fick in det här larmet strax innan 19 nu ikväll. Och enligt då polisen så ska den här misstänkta skottlossningen ha ägt rum vid en busshållsplats. Just nu så pågår ju då dörrknackning i det här området. Polisen ska ha förhört flera vittnen och polisen var ju snabbt på platsen för att då ta reda på vad det var som hade hänt då, i och med det här larmet som man fick in då strax innan 19-tiden nu ikväll om en misstänkt skottlossning. Och man hittade då en skadad person när man kom till den här platsen. Det handlar då om Amiralsgatan på Rosengård i Malmö. Den här personen då är en man som blivit skjuten, eller rättare sagt en tonåring har vi uppgifter på, som då ska ha blivit skjuten. Kalle Persson på Malmöpolisen kunde lite tidigare i sändningen här inte ge oss några mer detaljer kring exakt vem den här personen är. De höll på att försöka få fram en identifiering i det läget. Men nu så ska vi då ha fått uppgifter om att det rör sig då om en tonåring som ska ha blivit skjuten på Rosengård i Malmö nu ikväll då i samband med skottlossning i närheten av en busshållsplats på Amiralsgatan.